Har du hört ordet nätneutralitet någon gång? Det används med jämna mellanrum och det låter ju onekligen som något bra. Men vad betyder det egentligen? Handlar det om att alla är lika mycket värda på internet? Eller att alla får uttrycka sin åsikt? Inte riktigt. Det handlar om att all data som transporteras över internet ska behandlas lika. Att själva nätverket ska fungera på samma sätt oavsett om du deltar i en videokonferens, spelar datorspel eller laddar upp ett videoklipp på sociala medier. Det handlar med andra ord om att du ska kunna göra vad du vill med din uppkoppling så länge det är lagligt, utan att din internetoperatör kan säga om du laddar ner film får du lägre nedladdningshastighet eller du får inte använda Skype med det här abonnemanget. Inom EU har vi sedan år 2016 en förordning om nätneutralitet. Enligt den ska våra internetoperatörer hantera all vår trafik likvärdigt och vi användare ska inte begränsas i vilka tjänster vi får använda. Det här kan låta som en självklarhet, men det är en historiskt omdebatterad fråga. För att förstå varför internetoperatörerna vill påverka hur våra uppkopplingar används får vi tänka tillbaka på varifrån internetoperatörerna kommer. Många av dagens internetoperatörer är samma bolag som förut var våra telefon- och kabel-tv-operatörer. I takt med att internet slog igenom i de svenska hemmen såg telefonoperatörerna hur IP-telefonitjänster som Skype tog allt fler av deras kunder. Några år senare, när videotjänster som YouTube och Netflix slog igenom, drabbades kabel-tv-operatörerna på samma vis. De nya internetbaserade tjänsterna som Skype, YouTube och Netflix levererades via internetoperatörernas uppkopplingar, men internetoperatörerna fick ingen del av kakan. De nya tjänsterna gjorde samtidigt att operatörernas egna tjänster, traditionella telefonsamtal och kabel-tv-kanaler, blev allt mindre relevanta i kundernas ögon. I ett försök att hålla kvar vid gamla affärsmodeller ville internetoperatörer begränsa vilka tjänster som internetuppkopplingen fick användas till. Så sent som 2012 försökte Sveriges då största internetoperatör ta extra betalt för användning av Skype i mobilnätet, men de fick till slut backa från beslutet. På senare tid har alla de stora svenska mobiloperatörerna lanserat paketerbjudanden som slirar lite på nätneutraliteten. De har börjat erbjuda sina kunder att använda specifika tjänster utan att det påverkar dataförbrukningen. Exempel på sådana tjänster är specifikt utvalda sociala medier, musikströmningstjänster och videotjänster. Det här sättet att erbjuda tjänster utan att det påverkar surfpotten kallas zero rating. Problemet med zero rating är att det gynnar tjänsterna som är med i paketeringen samtidigt som det missgynnar konkurrenterna. Risken är att kunder väljer bort tjänster som inte är med i operatörens paketering. Huruvida zero rating ska klassas som ett faktiskt brott mot nätneutraliteten har varit omdebatterat. I Sverige krävde tillsynsmyndigheten PTS att operatörerna åtminstone skulle sluta låta kunderna surfa fritt på de utvalda tjänsterna när kundernas surfpott var förbrukad. Nätneutralitet handlar dock inte bara om vilka tjänster som erbjuds utan också hur olika tjänster prioriteras i operatörernas nät. Genom trafikstyrning kan operatörer ge viss trafik högre prioritet än annan. Svenska mobiloperatörer har till exempel prioriterat ner så kallad torrent-trafik i sina mobilnät. Torrents används för nedladdning och distribution av alla möjliga filtyper, men tekniken har framförallt gjort sig känd för användning inom illegal fildelning. Operatörer som nedprioriterar torrenttrafik gör inte det nödvändigtvis för att motverka illegal fildelning. De kan också göra det för att kapaciteten i nätet är otillräcklig. Till skillnad från exempelvis röstsamtal och videokonferenser är filnedladdning via torrent inte realtidskritiskt. Torrent-trafik kan därför ges lägre prioritet så att röstsamtal och videokonferenser flyter på utan att det hackar. Denna typ av trafikstyrning syftar till att ge en bättre användarupplevelse och är tillåten enligt EU-förordningen. All typ av begränsning på internet är alltså inte av ondo. Ibland har operatörerna goda skäl till att påverka trafiken. Men överlag är nätneutralitet något vackert som är värt att värna om. Nätneutralitet främjar innovation, samtidigt som den ger oss frihet att göra det vi vill på internet.